En och Niklas Wikstrand på kommande prispallar. Samma gäller Vivica Barbosa och Sofia Nordén. Okej, ytterligare prisutdelning. Det är damer. Minus 64 kilo. Än en gång blickar mot prispallen. Bronset. Och till Hilti Uppsala, Sofia Nordenö. Om man har sin klubb uppluppad så ska man definitivt applådera. Silvret går till Kaisho. Och Vivica Barbosa. Kaisho, Team Carvalho. Och guldet till kampsportcentret i Linköping, Sara Svensson. Där var tjejerna, minus 64 kilo. Stort grattis. Så gäller inte den anmälan. Vi vill ha en anmälan idag så vi vet att ni menar allvar. Så Ingrid hon tar anmälan öppen klass och det finns öppen klass lila för adult, det finns lila för master, det finns lila för damer, det finns en brunbältes öppen herrar, det finns en svartbältes och en svart och brunbältes damer som kommer gå de senaste två år klockan fyra. So in English, Ingrid who is sitting by the secretary of the computer is accepting registration for open class the color belts. If you have applied on internet, it's not valid. You have to do it again. If you're not applied today, you're not in the open class. So go to Ingrid as soon as possible and register for your open class. Come on, yeah. Nice, come on. And for those of you who wonder, Blue Belt Open Class is tomorrow. And you register tomorrow morning. So today, you register for purple, brown and black. Okej, tar vi en prisutdelning till. Det är mastergruppen herrar minus 82,3 kilo. Swedish Open, BJJ. Bronset går till Linköpings Bingoklubb och Rickard nice. Eriksson. Silvret går till Team Neves och Niklas Wikstrand. Och guldet till klubben Arte Suave och Martin Stoffregen.